Hej. Hallå. Du är en kvart sen. Alltså? Ja. Vet du något om bilar? Om bilar? Mm. Det kanske är lite intressant att veta hur det kommer sig att de kan rulla framåt. Det är inte så enkelt som man kanske kan tro. Nähä. Tänk dig en bil, en Saab 9-3 förslagsvis. Den behöver en drivkälla, en motor. Och Saab använder kolvmotorer. Och kolven driver en vevstak. Det fiffiga med Saab är att de är framhjulsdrivna. Då behövs ingen kardanaxel. Pappa håller också på med bilar. Du har nästan inte ätit någonting. Nej, jag åt hemma. Mm-hmm. Varför åt du hemma? Så att du skulle kunna beställa vad du ville. Jag ljuger för dig. Jag ligger inte i lumpen. Jag ställer tåg. Och mitt hus har brunnit ner. Och nu ska jag gå. Tack, det var trevligt.